Jag heter Karin Hedén och jobbar på Resultatbolaget. Och jag jobbar med att hjälpa både företag och individer att nå sina mål. Mental förberedelse handlar om att träna dina tankar och vilket state du vill vara i när du kommer in och ska tävla på årets kock. Ja, man kan ju tro att det inte är så viktigt, att det är viktigt att stå i köket och träna på att laga maten, men det här är minst lika viktigt, att förbereda sig mentalt. Därför att hjärnan kan inte skilja på vad du har varit med om i verkligheten eller vad du bara har sett dig själv göra. Att ha ett negativt mindset, det vill säga att oroa sig, då skapar du bilder i hjärnan av hur du misslyckas. Och då är det mycket större risk att du också misslyckas. Om du skapar visuella bilder om när du lyckas med någonting, det vill säga positiv mental träning, då kommer det vara större chans att du når det du vill. Och det finns någonting, man brukar prata om the inner game och the outer game. Och i er situation nu när ni ska laga mat och tävla, det är ju det faktiskt ni ska göra. Det är ju en prestation. Och om du som deltagare fokuserar på att du ska prestera väldigt mycket, då kommer du inte att nå din fulla potential. Forskning visar att om man istället fokuserar på att ha roligt och lära sig så mycket som möjligt på vägen, då kommer man nå 100% av sin potential istället för bara 80%. Först och främst så sätt upp ett mål. Vad är det du vill uppnå? Och sätt upp delmål på vägen. Vad är bitar för att komma dit? Och när du har gjort det, så se till att du vet hur du ska fira varje delmål för att behålla motivationen på vägen. Sen är du inte ensam, och ensam är inte stark, utan ta hjälp av alla du känner. Berätta om det här du ska göra och vad du önskar uppnå. Och fråga, var nyfiken, vem kan hjälpa dig på vägen? De som är framgångsrika är oftast väldigt duktiga på att be om hjälp och ha ett helt team bakom sig. Och jag vet att det är så i årets kock också. Så ta hjälp av andra som har varit med på tävlingen. Fråga hur de gjorde och fråga om deras bästa tips. Jag lovar att de kommer bara bli glada att du frågar dem om hjälp. Det här är nästan en hel vetenskap, men skriv dina mål i jag-form. Skriv dem i presens och sen så skaffa dig en bild till. Du kan rita en bild till eller du kan söka på nätet, men gör en målkarta på något sätt av vad är det du vill för någonting. Och sen läser du de här målen högt varje dag. För dig själv. För då kommer du att bilda rent fysiologiskt, biologiskt i din hjärna. Så kommer du koppla nya hjärnceller. Och då kommer det bli helt naturligt för dig. Det här är det absolut bästa sättet för att trumma in dina mål. Så att du känner känslan. Ja. Hjärnan kan inte skilja på vad du verkligen har varit med om och vad du bara har tänkt. Så en sak som är jätteviktig, det är att gör en film där du ser dig själv, hur du kommer in på tävlingen, hur du känner, vad du doftar för någonting, vad du smakar för någonting och känn vad har du för känsla i kroppen. Och sen så spelar du upp den här filmen för ditt inre. Det som kommer hända då, det är att när du kommer på plats och det är dags för att tävla, då kommer ditt undermedvetna fråga sig själv, har du varit med om det här förut? Och varje gång som du har visualiserat det här så har du en positiv erfarenhet av att tävla på årets kock. Så att då kommer du, om du har sett det här kanske 30 gånger eller 100 gånger, så kommer ditt undermedvetna säga, du kan vara lugn. Det här har du gjort förut, du har koll på läget. Det funkar, jag lovar.
Ja, misslyckanden, det är ju ofta det som håller oss tillbaka från att prova nya saker. Att vi är rädda för vad ska folk tänka och tycka och tänk om jag misslyckas. Och jag var själv väldigt rädd för att misslyckas tidigare i mitt liv och det gjorde att jag inte vågade prova på nya saker. Och då fick jag lära mig att ja, jag kan ju bestämma vad jag vill ha för relation till att misslyckas. Så jag bestämde mig för, jag säger inte att det här är rätt, men jag bestämde mig för att nej, men det är omöjligt att misslyckas. Antingen så har jag lyckats eller så har jag ännu inte gjort det jag har satt upp att jag ska göra. Som till exempel att vinna årets kock. Så om jag inte vinner, nej men då har jag ännu inte gjort det. Och så kan jag göra det en gång till. Det enda jag tycker är ett misslyckande, det är om jag gör samma misstag, eller gör samma fel om och om igen utan att göra någonting annorlunda nästa gång. Ja, det finns massor med poddar och artiklar. Vi har länkat och lagt upp några på Årets Kocks hemsida här nedan som ni kan hitta. Och det finns också en länk till någonting som heter Goal Mapping. Det är ett fantastiskt system. På två sidor så fyller du dina mål. Och den rekommenderar jag verkligen dig att göra. Och läs sen de saker som du har skrivit i minst 30 dagar. För då har du skapat nya kopplingar i din hjärna som gör att det kommer stärka dig otroligt mycket inför tävlingen. Jag önskar dig varmt lycka till med tävlingen. Kör så det ryker och kom ihåg och ha roligt och lära dig massor så kommer det gå vägen.